I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. No, I'm not innocent. You deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about. Ooh, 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 make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care about your soft skin. Cause we're still sleeping in my head. I don't care about you and him. I don't care about what has been. I only care about your soft skin. Det var väldigt långt att gå. Nästan igen. Vad är det? Jag vet inte. Så nästan som en nära Louisiana. Ja. Det är synd om dig. Du går hela vägen på också, så går på där igen. Klarar vi det, tror du? Gå! Ja. Jag såg man sönder fint. Första paus. Nej, mamma. Det var jobbigt. Du går här, skugga. Vill du smaka? Nej, vill du? Nej. Det är så konstiga koppar. Det är lite mer öde. Nej. Det är lite mer öde här än playan. Nej. Det kommer snart den bästa trappan. Ja. Dan, dan, dan! Hur går det? Det är lätt. Vi tar den en gång till. Ja. Det var så roligt. Är det varmt då? Jag skulle vara 33. Ja. Fy fan. Det känns som typ 36. Ja. Minst.
lite spanskt landskap då. Bondeland. Och Alexandra. Känner jag mig som hemma här. Ja. Nästan som Dalsland. Vad härlig är Magaluf. Och landskap. Och spanska Dalsland. Ja. Var var den där butiken nu då? Där borta. Där borta. Vad hittade den? Alehopp. Alehopp. Tänk på Ale. Ja. Ja, där borta är de. Ja, där. Där badar folk. Oj. Där skulle det varit. Man kan inte ta några naken upp. Nej. Man kan gå under också. Har du vågat bada där då? Ja. Va? Jo, ta alla kopta. Baywatch, älskling. Ja. Ensam? Ja. Nej. Vad sa du? Med min livräddare från stranden. Jaha. Vill jag inte. Det var tur för mig det. Ja. Här är Magaluf i alla fall. Väldigt intresserade. Jag tycker vi har Magaluf. Nej. Så. Heter det Kathmandu Park? Ja. På Nevanda huset. Den hemma igen. Ja. Känns det bra? Ja. Känns jävligt bra. Ska vi gå ner här då? Båda. Igen. Först lämna av grejerna där. Och sen bada här. Bara för att vi kan. Ja. Vad ska vi göra sen? Äta mat! Jaget. Åh, det ser ut. Saturday.
on a sunny day.